Eftermiddagen började med pressträff på hotell i centrala Strängnäs. En snabb föreläsning om hur inkomsterna utvecklats för de som har de lägsta pensionerna och sedan löftet om att Moderaterna under kommande 4 år vill sänka skatten för dessa pensionärer med 4,4 miljarder. Det finns inget egenvärde att vi ska ha högre beskattning på pensionen på arbetsinkomster. Och därför tar vi nu bort hela den skillnaden. Det blir samma skatt på pension som du blir på arbete. Hur ska ni finansiera? Jo, men vi kommer komma tillbaka med all finansiering. Enligt polisen var det nära 600 personer samlade i Ugglans park mitt i stan. Ulf Kristerssons första sommartal som partiledare innehöll flera löften om sänkta skatter. Både för den som kör bil, flyger och för den som är pensionär. Och när bensinen kostar över 16 kronor litern så drabbar det inte främst cyklisterna, med all respekt, i Stockholms innerstad. Utan de miljoner människor som dagligen är beroende av bilen för att köra barn och köra sig själva till jobbet. Därför vill vi också avskaffa den överindexering som gör att bensinskatten varje år höjs betydligt snabbare än inflationen. Eller för mycket sänkning av skatten kan ju också göra att vi får sämre socialt skyddsnät, antar jag. Så att man måste ju... Men pensionärerna behöver ju få mer pengar. Klarar du dig på din pension? Nej, det gör jag inte. Nu går jag tandläkaren till exempel och då är det jättejobbigt. Men Ulf Kristersson talade också om hot mot demokratin och nämnde särskilt attacker mot judiska föreningar och församlingar. Under talet placerade sig ett tiotal företrädare för nazistiska nordiska motståndsrörelsen i parken. Mitt budskap till de nazister som inte har lärt sig någonting av historien, det är det omvända. Vi kommer att stoppa er med den fulla kraften i vår demokrati.